Tjo allihopa, välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Idag ska jag tänka testa den här andra drickan. Här så här. Det är någonting, någon mango-dricka. Ska vi testa. Det luktar väldigt mango, John. Bra kolsyra. Det var så riktigt god på den. Smakar mycket mango, gjorde mycket kolsyra. Betygssättning till 5. Ja, så jag har aldrig smakat den förrän. Tänker jag, 5 av 5 helt enkelt, tänker jag mig. För det var god. Jag hoppas att ni gillar min video, testa läsk med mango. Så syns vi i nästa video. Ha det bäst. Hej då.